Jag är aktiv på Twitter. Jag har inte Facebook-konto, i alla fall inget officiellt. Och min historia börjar hösten 2015. En vän till mig med invandrarbakgrund som var väldigt aktiv på Twitter, framförallt mot rasister. Han fick en dag ett ofrankerat kuvert i sin brevlåda med foton på sina barns skolor. Ja, tack. Det där jag läst är egentligen en ganska vanlig teknik, att man riktar in sig på folks barn, för att det är väl få saker som gör att man backar ur. Och det var precis vad han gjorde. Han hoppade av Twitter. Först låste han sitt konto och sen efter det så hoppade han av helt och hållet. Och den hösten, eller egentligen där i juldagarna, då gick jag och tänkte lite grann. Om vem ska egentligen ta den här fighten på Twitter? Och då tänkte jag, jag är medelålders, vit, man, hetero, välbetald och har massor med tid, för att mina barn var sina tonåringar. Liksom. Om inte jag kan ta fighten, då kan ju ingen göra det. Dessutom så tänkte jag så här att min 18-åriga son, han är ju brunt bälte i judo, så han kan ta hand om mig om det blir något bråk. Så den här resan började då, och det slutade med, det kanske ni känner till, att Twitter är ett väldigt bra verktyg. Man kan tanka ner alla sina tweets. Så att efter 2016 så satte jag mig ner och tankade ner alla tweets. Man får en sorts webbsida man kan gå igenom, och det tog mig en och en halv månad då att gå igenom allting jag hade gjort, och sen så skrev jag den här blogginlägget då som de hittade. Och egentligen är det ganska enkelt om man vill ta en fight i fel bubbla. Den bubbla som jag gick ner i, den kan man hitta om man till exempel söker på Hanif Bali på Twitter. Och sen så går man ner i någon av hans långa trådar där. Och så prenumererar man på någon av hans, några i hans svans där. Det man får är garanterat ont i magen om man går in i debatt med dem. Så att om man ska ta den fighten, vilket jag hoppas att många av er kommer att göra nu när det är valår nästa år, se till att ni har någon som kan krama om er ibland. För det är ganska ensamt där. Och det var väl egentligen det som var huvudsyftet. Om man tittar ner i de här bubblorna så ser man att många av de här åsikterna, de står helt oemotsagda. Om rasism och nazism och kvinnohat. Och jag tänkte, fasen, om man är på gärdsgården, då kanske man känner att men det är så här folk tycker. Liksom. Jag tänkte, nej, jag ska in med mina tweets, in i den här listan, med någon som faktiskt med någorlunda hyfsad ton ifrågasätter det som sägs. Vinna debatter, det kan man ju nästan aldrig göra. Och speciellt inte med de som är riktigt hardcore i den bubbla som jag gick ner i. Men man kan så ett frö. Och sen tror jag också att de som tittar på kan få där kan man också så ett frö. Och sen finns det tredje syfte som man faktiskt har kommit på lite grann senare efter den här tiden också. Det är det att folk kan bli lite uppmuntrade också. Och de ser andra som är nere här i den här lervällingen, som jag kallar den för då. Kanske känna, men fasen, Mats, han står där och kämpar, jag ska också ner och hjälpa till. Så att om ni ser någon som är där nere och som ni håller med, så like gärna en eller gång två gånger, men jag kommer att snacka lite grann om like senare. Det finns en baksida till det också. Så jag tänkte bara sammanfatta lite grann om vad jag har lärt mig och vad jag tycker att man ska göra. Jag tror inte det funkar. Jo då. Precis. Några av de saker som jag tycker att man ska göra, de saker som jag har lärt mig, det är att undvika diverse retoriska knep. Det är väldigt mycket tråkiga sådana halmgubbar. Åh, gud, trött sånt där. Att man tillskriver motståndaren en åsikt som man inte har, och sen så hackar man på den till döds. Det är väldigt vanligt av Hanif till exempel då. Ett begrepp som heter egenmäktigt förfasande, som myntades av någon som jag glömt bort namnet på nu.
Det är när man ser någonting och så medvetet så feltolkar man det och sen så förfasar man sig över det. Begreppsvandalisering. Det är, min favorit, det är vithetsrasism. Jag menar, vad fan? Lägg av liksom. Och jag tycker man ska markera liksom, säga, ja men du förstör ju ordet rasism genom att liksom, det betyder någonting helt annat. Du kan inte blanda ihop två saker på det viset. Och så är det väldigt vanligt att man kallar folk för nazister eller kommunister. De är inte så många, varken kommunister eller nazister i det här landet längre. Så när man, att liksom konstant kalla folk för kommunister, det är ganska tråkigt också. Och så det här är väldigt vanligt också. Man hittar någon i den andra gruppen som man inte gillar, som gör någonting korkat, säger någonting korkat. Och sen projicerar man det på hela gruppen. Titta vad vänstern gör, eller vad det nu är liksom. Det tycker jag också man ska markera med. Liksom mot, lägg av, sluta det där. Det där är en person, alla andra är inte så där. Och sen finns det ett antal grejer som är destruktivt i liksom, överhuvudtaget. Då. Sluta svära. Det här tycker jag också är en ganska viktig grej. Att om man verkligen har en diskussion med någon. De har ändå byggt upp ett förtroende i den meningen att man lägger ner, man orkar lägga ner tid på varandra. Om man då tycker att man har vunnit debatten. Ni vet ju hur Twitter fungerar. Att om det första tecknet i en tweet är ett att-tecken, då är det ingen annan som ser det än de som följer den. Då. Om man tycker att man har vunnit debatten och så skriver man haha, kolla vad jag tålade till honom och inte använder det här att-tecknet, då har man liksom skrikit för alla sina följare. Och om man gör det, då är det kanske ingen som vågar riktigt gå in i en debatt med en. För att om den andra personen tycker att han har vunnit, då kommer han att tvåla till så in i helvete inför alla. Liksom. Det där händer mig jätteofta själv. Ja, det där vet ni ju. Ironi funkar inte på Twitter överhuvudtaget. Sen finns det några saker som man kan göra som aktivt förbättrar debatten också. Det här är jättejobbigt. Man måste läsa på. Det finns andra fakta i andra bubblor. Vilken bubbla man än kliver in i. Och så. Och ska man argumentera på riktigt, ja, men då får man faktiskt sätta sig ner och läsa statistik från Brå. Eller Wikipedia eller artiklar och citera och länka och så här. Och vara konstruktiv och säga så här. Liksom, ja, men den där definitionen på feminism, den är ju bara fånig. Liksom. Kolla här hur de skriver på Wikipedia. Sen kommer man i och för sig få i ansiktet då, men Wikipedia, det är feministerna som skriver där, eller hur? Ja, ibland kan man liksom inte vinna. Det här har jag försökt vid ett flertal tillfällen. En grej som jag debatterade väldigt mycket, det var det här med no-go-zoner. Och då sa jag så här, ja, men du får 1000 spänn av mig om vi går och fikar i Husby. Det finns ett jättebra café där med baklaver. Liksom. Det var aldrig någon som bet på det. Det var lite kul tycker jag. Så jag fick ta dit mina föräldrar istället. Så jag tog ett foto och la ut liksom, fika med mina föräldrar i no-go-zonen Husby. Liksom. Men man, alltså, det är ju så att det är svårt att hata någon om man har pratat och fikat med dem. Men det där är kanske bara liksom en sån här grej som aldrig kommer att funka egentligen. Och så infantiliteter. Jag minns en person som sa att det Reinfeldt gjorde mot Sverige var 10 gånger värre än det Quisling gjorde mot Norge. Va? Och han blir ju faktiskt dömd till döden, Quisling. Liksom. Så att vad man ska göra med Reinfeldt, det vet jag inte riktigt. Och sen det här försökte jag. Jag var inte så alltid så himla bra på det här. Men speciellt från början då tyckte jag det var kul att liksom verkligen sjunka lågt själv. Men om man försöker, alltså försök ha en lite högre liksom stil än de när man pratar med. Man behöver inte gå ner på deras nivå. Några saker till. Ibland så är diskussioner så liksom vaga och vi måste ta hand om svenskarna först. Ja, men kan du inte komma med något konkret exempel vad det betyder egentligen? Liksom? Det här är jättesvårt. Och jag vet inte om jag har gjort det med den ett par gånger. Men vid något tillfälle så har jag faktiskt insett att jag har tänkt fel eller sagt fel. Och ibland när jag ser andra som gör det, då det är väldigt populärt att gilla när folk pudlar åt båda hållen. Liksom. Det tyder på någon sorts styrka ändå. Man får respekt av det.
Och det här är jättejobbigt också. Alltså jag går ju inte iväg och läser på de här alternativa webbsajterna, för jag tycker att det är meningslöst. Och de tycker naturligtvis likadant om Wikipedia. Så att det är nästan hopplöst där. Men jag tror att man på något vis måste ändå, om man ska ha de här riktiga debatterna, gå in och läsa på fel ställen. Och om man citerar där och liksom tar upp en konkret diskussion av vad som står på fel ställe, då kan man få till en vettig diskussion, kanske. Och så det här som nämndes tidigare, folket, verkligheten, common sense. Ja, men de betyder ju ingenting. Så, det här med like. Ska man lajka saker som man gillar? Ja, till en viss gräns, tycker jag. Jag blev ibland så här jätteglad när jag fick en like. För det hade liksom varit ner i den här sörjan i månad. Liksom. Åh, någon som gillar mig. Men efter 10 spelar det liksom ingen roll. Jag vet att det finns någon som gillar mig. Och åt andra hållet är det faktiskt jättejobbigt. Det var vid ett tillfälle som jag pratade med en kille. Och han tyckte att han tvålade till mig någonting helt fantastiskt. Och det likades över 500 gånger. Så det var ju liksom, det bara blingade min telefon så här. Och jag fattade aldrig riktigt vad det var. Och det känns så meningslöst. Alltså det var verkligen en låg period. För jag begrep inte, jag förstod att det var många som tyckte jag var dum i huvudet och såna här saker. Men att lika någonting när det redan är likat 500 gånger liksom. Va? Det behövs ju inte. Så att lika gärna om ni ser någon som ni tycker gör någonting bra. Men liksom när det har kommit över 10, det behövs inte mer. Anonymitet. Jag är gammal piratpartist och tycker att det är viktigt. Man måste få vara anonym i en demokrati om man får kunna driva impopulära frågor. I vilken fråga man vad det nu än är. Men man ska inte vara naiv när man pratar med folk. Men jag tycker nog inte att jag har suttit och pratat med ryska troll. Eller någon från någon trollfabrik. För att de känns för... liksom, nu kanske jag är naiv igen då, men jag tycker att de verkar vara riktiga svenskar som sitter någonstans och tycker det är. Men man ska inte vara naiv, som sagt. Och sen finns det någon som tweetar. Jag satt och gjorde massor med statistik. Jag är ingenjör, det kanske märks. Satt och gjorde en massa statistik på vilka jag hade pratat med. Och det finns någon som konstant tweetar 100 grejer om dagen. År ut och år in. Jag undrar liksom, det kan inte vara så kul heller. Jag kommer inte upp med mer än 20 om dagen. De här gjorde det 100 om dagen. Liksom. Ja. Jag blev blockerad av ett 30-tal personer. Så att det var inte bara jag som tyckte att det var jobbigt. Det var andra som tyckte det var jobbigt också. Det känns... jag vet inte vad jag ska tycka om det. Ja, jag hade inte så mycket mer att säga. Tack så mycket. Tack så mycket. Det är väldigt spännande. Jag tillhör ju de som brukar komma upp i minst 100 per dag. Ja, men då är det väl kaffe och bilder på glass. Men det är ganska intressant. För mycket av det du tog upp, tror jag en hel del av de som är framförallt på Twitter väldigt aktiva kan känna igen sig i. Och jag tänker så här, hur tänkte du just att man blir ju arg liksom ibland? Och liksom just det här med att sänka sig till den låga standarden. Jo, precis. Nej, men jag var ingen, framförallt från början var jag inte... Jag tyckte att det alltså det är faktiskt en ganska otäck grej som jag upptäckt med mig själv och som jag har insett med andra också. Jag vet inte, ni har alla säkert stött på par som har separerat. Och de kan vara så fruktansvärt elaka med varandra. Jag tror att det finns en inbyggd grej i människor att faktiskt få en liten kick av att vara elak. Tyvärr är det så. Jag känner det hos mig själv och ibland också. Nu ska jag jävlar ge den här killen. Liksom. Och det är kanske därför folk går omkring och spöar folk på stan också. Det är en kick, man får en kick av det. Liksom. Mm. Men ja, nej, men sen, ibland kunde jag väl tycka att det var lite, liksom, jag fick en kick av att faktiskt hålla mig på en mer civiliserad nivå. Liksom. Mm.
Anonymitet tycker jag kan vara en intressant diskussion. Det är för, precis som du sa, jag har också stått för att man ska, det finns en vikt av att kunna vara anonym för vissa grupper. Samtidigt så kan jag idag, när man hittar konto efter konto efter konto som man ser drivs av samma person som i princip copy-pastar, kan jag känna liksom att men det här fungerar ju inte längre. Det blir ju till slut, för man inser att man sitter och diskuterar med fyra personer som egentligen är en och samma person. Hur kände du inför det? Liksom? Jag har ju börjat liksom försöka avslöja dem istället. Ja. Jag tror att man helt enkelt måste ha en sorts A-lag och B-lag. De som är verifierar sina konton och visar vilka de är. De får, det är de man ska koncentrera sig på. Sen är det många som inte vågar kliva ut med sin identitet. Jag har diskuterat med många som inte ville berätta vilka de var. Och jag tror att jag kan förstå det. Många av de åsikter som de hade skulle ha på något vis korsfäst dem bland en hel del människor. Jag menar, det är därför de är anonyma. Det är för att man måste kunna få säga saker och ting. Och det behövde inte nödvändigtvis vara rasister eller nazister, utan bara för att de hade andra obekväma åsikter. Liksom. Som ändå är i någon mening, tycker jag, rumsrena. Då. Hur känner du med att... När gav du upp en diskussion? Vad var liksom din gräns? Ibland blir det för många. Det hände ibland att jag bara kände jag pallar inte med det här, för då kunde jag ha typ 10 diskussioner samtidigt med 10 olika människor. Och det var liksom, jag kunde ligga i soffan och bara tycka jag fixar inte det här längre liksom. Nu ja. Alltså man mår dåligt. 6000, jag kan inte rekommendera 6000 tweets på ett år på det viset med andra. Men att vara ner under valåret och skriva några tweets om dagen, det tycker jag man borde göra som samhällsuppgift. Det borde nästan vara som värnplikt. Liksom. Alla svenska medborgare ska. Nästa år kommer svenskarna och internet se helt annorlunda ut och alla kommer helt förvirrade. Ja, jag hoppas det. Det här kan vara en svår fråga. Hur har du förändrat dig? Jag har lärt mig jättemycket. Jag tycker jag har läst mycket statistik om brott framför allt. Jag var tvungen att läsa på. Så att jag kan gå in i en diskussion nu och jag kan liksom se en diskussion och tänka att den här kommer att gå i den riktningen. Så nu klipper jag den där genom att skicka en länk till den grejen. Liksom. För att jag vet redan hur det kommer att gå. Liksom. Så det är ganska bra. Jag liksom känner mig trygg i en hel del diskussioner. Och en del är ju... Sen tycker jag att jag har... jag tycker att jag har växt som feminist. Att det är som självklart att kalla sig feminist, det gjorde jag inte förut. Och det retar gallfeber på många, kan jag säga. Man blir kallad för fittriddare om man är manlig feminist. För att enda syftet är ju att få ligga naturligtvis. Det förstår ju alla liksom. Men jag tycker att jag har växt som människa. Även om det ibland var lite... Fick ont i magen liksom. Kände du det viktigt att förklara vad du faktiskt stod för ibland? Därför jag då som blir ju alltid kallad vänster... Ni är vänster och ni är vänster, vilket är jätteroligt. Men vänstern, det är ju bra, för att det var mycket vanligt att man blir kallad för kommunist. För kommunister behöver man inte diskutera med. Ja, just det. Ja. För att, och det är ganska tydligt. Liksom. Och om man stämplar kommunist på någonting, men de behöver man inte prata med. Jag fortsätter. Det här liksom att man ibland blir... Det är ju också ett sätt för dem, för då kommer man i ett så att säga, defensivt läge att man hela tiden ska förklara men jag är ju faktiskt det här. Liksom. Ja, precis. Ja, men det är ju väldigt många, det är en ganska tydlig grej förresten, att nu svarar jag på fel sak, men det är väldigt tydligt att många som egentligen har liberala värderingar stämplas som vänster idag. För att slippa diskutera. Nej, men liberala värderingar, det vill jag inte, det har jag ingen lust att snacka om.
Men nej, jag tyckte inte jag behövde just den grejen. De visste att jag var vänster och eftersom man kunde googla på mig så var det tydligt vem jag var. Liksom. Ja. Ja, sen blev vi ju piratpartister, det är ju dumt i huvudet också, det förstår jag alla. Ja, ja. Finns några frågor i publiken? Här hörde jag, men jag ser. Mm. Det går långsamt. Jag tar det kort. Snabb fråga. Du är en intressant människa att fråga. Räcker 140 tecken för det typer av jobb? Ja, jag gillar inte 280 tecken alls. Det händer att jag fick 280 tecken för en par veckor sedan. Men jag skrev innan jag fick 280 tecken att den dagen jag får 280 tecken så kommer ingen att märka det. Jag kommer inte att säga, wow, jag fick 280 tecken och jag kommer ändå hålla mig vid den gränsen. För att det tvingar mig till att liksom kondensera mina åsikter. Sen är ju frågan om man ändå kan ha en vettig konversation med folk. Men jag har 280 tecken, det är bara dumt ut. De borde ha gjort annat istället, tycker jag. Jag har en fråga också. Du sa att du hade lärt dig massa själv. Mm. Men har du sett någon effekt av hos dem du har pratat med? Och en annan fråga som jag har är, vilken strategi är bäst för att nå effekt? Vi har ju Inte Rasist Men, vi har researchgruppen, vi har Robert Aschberg som springer runt med kamera och jagar troll på TV. Och du väljer att ta diskussionen på Twitter. Men vilken strategi skulle potentiellt sett, tror du, ha störst effekt på samhället? Jag tyckte ju att jag vann några diskussioner, helt klart. Men jag tyckte aldrig det var mitt syfte. Utan mitt syfte var bara att i konversationen på Twitter att det inte ska vara bara ett flöde av samma åsikt. Utan när man tittar att det ska finnas andra som tycker annorlunda. Och om det fyllde ett syfte, det är frågan, det är svårt att veta. Jag vet inte om jag liksom sådde ett frö hos någon egentligen. Men så är det ju. Tyvärr. Hur ser det twittrande ut idag? Alltså det är jättekonstigt. Någon gång i början på januari i år då avföljde jag 3 personer. Och då var det så här. Det blev helt tyst. Det var som, jag vet inte, det var helt fantastiskt. 3 personer. Jag hade liksom tunat och skruvat på allt så att det var bara 3 jag följde. Så att, nej men nu twittrar jag mest om bitcoin och kryptering och grejer. Så att det är helt annorlunda. Men nu blir jag lite peppad inför valåret. Alltså. Nu jävlar alltså. Du är så välkommen att vara Twitter-riddare igen. Fantastiskt spännande att lyssna på. Tack. Ja, just. Ja, tack.